Ja, då har vi äntligen kört alla de här bränslena i vår bil med steg 1. Alltså BMW 320 diesel, 2019 års modell. Med original är det 190 hästkrafter i motorn. Och det kom vi fram till att det var 160 ungefär på hjulen. Och ska vi kolla lite grann vad det ger de olika bränslena. Här har vi Circle K's B7 och det är det bränslet som vi normalt använder när vi optimerar motorer här. Och här ser vi effekten ligger här på 190 hästkrafter ungefär på hjulen. Och om vi då slår över och tittar på hur mycket effekt blev det när vi kör på Preems bränsle. Och som ni ser så är det exakt, där finns ingen skillnad. Ingenting. Det är väl som några har föreslagit här eller funderat att det kanske till och med är samma leverantör. Vi vill nog nästan ha det till det, att det är nog samma leverantör till de här två bränslena då. Så det kan vara bra att veta. Men nu kommer vi till lite roligare bränsle där vi tror att det är lite skillnad. Och ska vi se. Här har vi någonting som ger lite mer. Och detta är blankdieseln. Runes i Tingsryd. Vi får ju titta lite grann på vad det gav också. Om vi tittar då hela vägen, i princip så ligger den precis ovanför. Den har inte de här dipparna som B7 har. Utan blankdieseln ligger lite grann över. Detta här handlar om en 3-4 hästkrafter. Så det är ju ingenting som man känner när man kör. Men bara vetskapen att jag har det bästa bränslet i, det kanske är kul. Och går vi vidare och vi tittar på ett annat bränsle som är spännande. Gröndiesel, eller inte gröndiesel utan det är eldningsolja. Det är eldningsolja med färgämnen. Och som vi ser här, den röda prickade linjen, den ligger precis, det är precis samma som B7. Lite upp, lite där, men det skiljer ingenting. Så den här eldningsoljan blir i alla fall ingen effektökning utav att köra på den. Det blir precis samma kan man säga. Och vi har ett bränsle kvar där och det är HVO. Ett helt annat bränsle. Och där ser det är ju magiskt lika. Det finns ju ingen som helst skillnad. Den följer absolut, alltså den går ju precis mitt i B7ans linje. Så ja, vad kan man lära sig utav detta? Ja, hela tiden när vi har mätt så är det ju blankdieseln. Den har gett lite. Den har i princip inte vid något test, varken original eller trimmat, så har den gett mindre. Utan den har gett lite till. Så det tycker jag är förvånande och jag tror många med mig är förvånade av det. Hur det hade blivit i hur det hade blivit i en annan bil, låt oss säga en gammal bil med från 70-talet, 80-talet, med radpump, en sån diesel. Hade ju varit intressant att mäta, men resultatet hade vi inte haft någon nytta av. För vi använder ju inte sådana bilar längre. Det är ju, förr i tiden hade man det. Det är möjligt att vi hade sett ett annat resultat. Kanske till och med högst troligt. Men vi har testat på denna bilen för vi tycker att den skildrar de bilar som våra kunder har och som normalt används i trafik.
Vi tycker det är jättekul att det har engagerat så många. Och vi tycker också att det varit en härlig stämning bland kommentarerna. Så det gillar vi jättemycket. Så det gör att vi kanske, jag skulle faktiskt vilja fortsätta göra lite tester. Så vi funderar på att göra ett bränsletest. Ett förbrukningstest. Och att mäta bränsleförbrukning, det låter kanske konstigt, men det är något utav det absolut svåraste man kan göra. Vi kan titta till exempel på biltillverkarna och jättestora testinstitut. I princip så har du ju aldrig stämt en enda gång. Gå gärna in och titta på era officiella uppgifter på er egen bil och jämför det som ni har själva kommit fram till när ni tankar er bil. Jag tror ingen utav er tycker att de siffrorna stämmer särskilt bra. Så vi tänkte ge oss på det ämnet. Vi får se hur det går. Men vi tänker satsa ganska så hårt på det här och få till någonting som verkligen skildrar hur mycket en BMW 320 diesel från 2019, hur mycket den drar när man pendlar till och från jobbet. Så är det någonting som intresserar så gå in och följ oss. Klicka i för glatta livet. Annars så kanske ni missar de här testerna. Jag tror att det kommer att bli riktigt häftigt. Så häng med!